Ja, det är mest bra. Men det är inte dans kan det vara. Och det kommer många in. Där. Ja, men det blåser på att vara in där. Ja, det är bättre att lära. Ja, för då kommer det många på. Det här är ju Polen. Det kan det vara nog. Pilot kommer, akter. Som åkte iväg på sin säkerhetskurs. Lycka till! Här är starten här, låga. Jag har väntat nu snart en timme. Masterna där som ligger Butterfly Valley. Vi ska flyga i eftermiddag och landa in i dalen. Nu är vi i Butterfly Valley. Här, man kan bara komma hit med båt eller skärmflyg. Bravo! Whoa!
står jag nere på stranden. Skärmen är packad. The Butterfly Wally. Ja, nu lämnar vi Butterfly Wally. Och det är lite gung-gung. Det är nästan som Gröna Lund. Ja, där ute går solen ner. Baby.